Idag tänkte jag prata lite om vilka produkter som kan vara bra att känna till som nybliven vegan. För mig var det lite lurigt att veta typ vad jag skulle ersätta mjölken med i kaffe, hur jag skulle göra en köttfärssås eller hur jag skulle kunna äta hamburgare. Så jag tänkte gå igenom det lite grann så att ni får lite försprång när ni blir veganer. Först ut är mjölk. Då kan man säga att det finns två huvudersättare som de flesta använder, och det är sojamjölk och havremjölk. Jag föredrar sojamjölk. Jag köper den här. Jag föredrar den sötade versionen. Det finns en osötad och en sötad. Den sötade smakar lite vanilj, vilket jag tycker är gott i typ kaffe och te och så. Men den osötade smakar typ ingenting. Men den är bra att använda i matlagning till exempel. Och havremjölk är samma sak. Dinkelmjölk, rismjölk, kokosmjölk, mandelmjölk, cashewmjölk, hasselnötsmjölk och så vidare. Det finns massor att välja mellan, men de senare alternativen skulle jag säga är lite dyrare än havre- och sojaversionerna. Så det kan vara någonting att överväga. Näst på tur är yoghurt, vilket jag är lite besatt av. Jag älskar yoghurt, så att för mig var det viktigt att hitta en bra ersättare för yoghurt. Den som jag kommer fram till är bäst är Alpros naturella yoghurt. Det är min favorit. Den är ganska billig och den smakar bra. Den finns typ överallt. Men i övrigt så finns det ju också en massa andra saker man kan ersätta yoghurt med på morgonen om man inte har råd med att köpa dyra sojayoghurtar hela tiden. Till exempel gröt, hur lätt som helst, skitbilligt. Smoothies, jättegott. Mackor, för guds skull. Det finns alternativ på andra sätt också. Nästa är smör. Och då använder jag margarin som ersättning. Det här är bara någonting jag hittar på Ica. Men det finns massor av olika varianter. Det är oftast typ billigare nästan än vanligt smör. Alltså alla margariner är inte veganska, men de flesta är det. Bor man i Sverige så rekommenderar jag Karlshamns blåvitrandiga. De har miljöcertifierad palmolja, vilket är jättebra. Det är väl det negativa med att äta margarin, det är att det innehåller så mycket palmolja, vilket är dåligt för miljön. Och vill man undvika det totalt och kanske till och med vara lite hälsosam, så skulle man till exempel kunna ersätta smör med kokosfett, vilket jag tycker är väldigt gott att ha på macka. Man kan också steka i det, ha det i bakning och så vidare. Eller bara vanlig olja, så att det går att undvika om man vill. Och sen så kan jag prata lite om alla kött, typ köttbullar, hamburgare, korv. Det finns jättemånga bra substitut. Den här lilla sojakorven som jag köpte på Ica häromdagen. För det finns liksom oftast i frysdisken eller i hyllorna där någonstans. Oftast lite dyrare än vanliga produkter, men det är värt det. Det här är ett jättebra alternativ. Frystorkad soja. Där var sojafärs, men det finns också som biffar och bullar och grejer. Då blötlägger man dem så blir det som sojafärs eller sojabiffar. Och det är oftast väldigt mycket billigare än de färdiga i frysdisken. Så det kan vara ett tips. Och det brukar också finnas på ganska många ställen. Så stora välsorterade matbutiker, hälsobutiker eller här i Berlin. Så den där köpte jag på Vegans. Det finns att köpa via internet. Det finns ju faktiskt folk som inte vill ersätta kött med fejkkött. Utan inte vill lura ögat på något sätt. Jag själv gillar ju kött, så jag tycker det är smidigt att kunna steka en korv och äta den. Jag tycker det är gott. Men det finns som sagt de som inte vill göra så. Och då finns det alternativ som till exempel tofu, som är sammanpressade sojabönor skulle man kunna säga. Det smakar väldigt lite, det är lite lurigt att tillaga. Man måste krydda det väldigt mycket, eller jag gillar att steka tofu på jättehög temperatur i mycket salt så det blir lite knaprigt på utsidan. Ett annat som jag tycker är jättegott, det är tempe. Och det är också gjort på sojabönor. Det är inte lika vanligt som tofu och förmodligen snäppet dyrare på de flesta ställena. På asiatiska butiker brukar det finnas väldigt billigt. Det kommer låta lite äckligt, men det består faktiskt av mögliga sojabönor. Ni vet typ som det här möglet som finns på brieost runt omkring, det vita. Det är typ sånt mögel mellan sojabönorna i den här. Tempe är faktiskt väldigt gott. Man bara steker och använder som kött och det är jättenyttigt också. Det självklara alternativet är ju såklart bönor och linser. Jättebra. Man kan göra bönbiffar, hummus, bönsallad, linssoppa, linsgryta,
Linsbiffar funkar till allt, det är jättebilligt, finns att köpa överallt. Så det är väl de 2 basgrejerna som ändå alla kan äta, och det är samma sak där. Alltså, säger ni att ni inte tycker om bönor och linser så är det för att ni inte ätit det på rätt sätt. Det går faktiskt att göra jättegott, jag lovar. Man måste som sagt tillaga det på rätt sätt. Om ni är tveksamma så testa igen. Gör om, gör rätt. Om ni har frågor eller undrar över andra produkter och vad man ska ersätta med vad och såna grejer, så får ni bara fråga mig. Jag är full av svar. Annars så hoppas jag att ni lärde er någonting. Och sen så hoppas jag att ni får en bra vecka, så ses vi nästa vecka. Hej då!